I den här uppgiften så har jag en frågetävling där jag har 5 stycken påståenden och de ska besvaras antingen sant eller falskt. Och jag har 1000 personer som svarar helt slumpmässigt på de här 5 olika påståenden. Och hur många kan jag då förvänta ha alla rätt? Så det första jag gör det är att jag beräknar sannolikheten för alla rätt. Om man chansar och svarar helt slumpmässigt, sant eller falskt på de här påståenden, så har jag ju 50-50, alltså det är 50% chans att jag svarar rätt och det är 50% chans att jag svarar fel. Så sannolikheten att svara rätt är alltså då 0,5 vid varje fråga. Så den totala sannolikheten att svara rätt på alla 5 blir då 0,5 upphöjt till 5 eftersom att det var 5 stycken påståenden. Och då blir det 0,03125. Så det här är sannolikheten att svara alla rätt. Och om jag då tar mina 1000 personer och multiplicerar med sannolikheten att svara rätt 0,013125 så får jag det till 31,25. Och det här avrundat blir då 31 stycken. Så av de här 1000 personerna så kan jag anta att 31 stycken kommer att ha alla rätt.